Välkommen att lyssna till några praktiska och konkreta råd om hur du blir en bra förälder. Alla vi föräldrar vill ju bli världens bästa mamma och pappa. Du ska få några praktiska råd om hur du blir åtminstone i dina barns ögon. Jag har jobbat som skolpsykolog i 40 år. Har träffat drygt 5000 barn som har haft problem av olika slag. Så jag kan nog påstå att jag har stött på praktiskt taget alla problem som vi föräldrar kan ha med våra barn. Istället för att bara sitta och lösa problem som vi har under många år varit ute och föreläst och skrivit böcker också om hur man blir en bra förälder. Hur man sätter gränser, hur man ger sina barn en bra självkänsla och hur man hjälper dem att lyckas i skolan. Och en del av de där råden ska ni få här. Vi har aldrig haft så många engagerade föräldrar som vi har idag, men vi har nog aldrig haft så många osäkra föräldrar. Man vill vara världens bästa mamma och pappa, men man vet inte hur man ska göra. Och så lyssnar man på psykolog, då blir man inte alltid mycket klokare. För en psykolog säger sig och en annan säger så, en tredje psykolog har helt andra idéer. Och när jag föddes på 1940-talet så skulle man fostra barn på ett visst sätt och idag ska man fostra barn på ett helt annat sätt. När jag växte upp och när jag började som psykolog då var det ingen som pratade om barns rättigheter. Då var det viktigt att man skulle lära barn att lyda, barn ska aldrig få ifrågasätta. Barn hade inga rättigheter, det hade bara föräldrar. Nu pratar vi mer om att det är viktigt att vi ska ge våra barn en bra självkänsla. Innan det var det att man skulle lära sina barn att lyda. Men de sista åren jag jobbade som psykolog så blev det allt vanligare att det såg ut så här, som på den här bilden. Barnen på tron i familjen, barnen som kungen i familjen och föräldrar som betjänter, som bockar och bugar och gör precis som barnen vill. Barn behöver tid och kärlek, vi ska lyssna på våra barn och vi ska respektera våra barn, men barn behöver också gränser. Och den kanske allra vanligaste frågan jag får som psykolog är hur sätter man gränser för sina barn? Och det ska jag återkomma till. Att barn behöver gränser är inget nytt, det står redan i Bibeln. Led in den unge på den väg han ska vandra så vi kan inte därifrån när han blir gammal. Jag ska försöka lyfta fram de 4-5 viktigaste sakerna som vi föräldrar ska försöka tänka på i vårt föräldraskap. En av de viktigaste sakerna är det här med att få tid med sina barn. Eller som pappa på den här bilden som säger, jo jag ska ta upp fostra våra barn och jag får tid över någon kväll. Och så rusar han iväg till jobbet. Det här med att få tid med sina barn handlar mycket om att ta sig tid. Tycker du det är viktigt så har du alltid tid med det. Jesus var en väldigt upptagen man. På några år så skulle han starta en världsväckelse. Jag tänker i något sammanhang så kom några mammor med sina små barn till honom och ville att han skulle lägga händerna på dem och välsigna dem. Och du kanske känner till att lägena visade bort de där mammorna och Jesus kunde säga jag ska vara. Han höll faktiskt då på att undervisa om en sak som många brottas med idag. När det är inte rätt att skiljas. Så han skulle säga jag ska bara predika färdigt och bota några sjuka. Jag får se om jag får tid sen. Men han tog sig tid. När man frågar föräldrar hur länge pratar du med vart och äter dina barn en vanlig dag. Om man inte räknar med allt tjat, alla förmaning, alla tillsägelser. Så säger de flesta föräldrar 10-15 minuter. Och nu med alla skärmar så kanske det blir ändå mindre. Jag säger inte att du måste prata med vart och äta dina barn en halvtimme, tre kvart om dagen. Men försök att komma upp i en kvart i alla fall. Då du inte gör något annat. Du lagar inte mat, du kollar inte på skärmen. Du är helt fokuserad på att umgås med dina barn. Så ge dina barn en kvart om dagen som det är på den här bilden. Passa på att prata och prata med dem där de har tid och lust att prata med dig. Har dina barn alltid lust att prata med dig när de kommer in från skolan? Förmodligen inte. Om du frågar hur har du haft i skolan idag? Bra, som vanligt, lekt. Eller som någon kille sa, inte nog med att jag haft en jobbig dag i skolan när jag kom hem så ska jag berätta om det också. Ta tid och lek med dina barn. När dina barn blir vuxna och tänker tillbaka på sin barndom och ska minnas de ljusa, de finaste barndomsminnena så minns de inte i första hand YouTube-klippen de såg, chattarna de var inne på. De minns när ni lekte tillsammans och hade roligt ihop. Låt också barnen hjälpa till att ta ansvar. Jag vet inte om det är sådana här curlingföräldrar som servar dina barn. Ibland gör vi det för att vi har dåligt samvete för vi jobbar så mycket. Jesus inte bara såg barnen, han tog barnen i anspråk. Du kanske kan den här bibelberättelsen om pojken med kodbrönen och fisken. Han fick bidra med vad han kunde bidra med. Nu visar många undersökningar att vi kör mer med våra flickor än med våra pojkar. Kanske är det av gammal vana, gamla könsroller eller kanske lätt att övertala dem. Alla ni mammor som har pojkar, tänk på era söners blivande fruar så de inte får samma situation som ni har. Träffade någon kvinna som sa att jag håller på med det hemma, det är inget annat än vård av frisk man. Hoppas inte du håller på med det. Ett annat sätt att vara tillsammans är att försöka äta tillsammans. Det går ju inte alltid bra när man äter på dagis och fritids, men när under veckan går det att äta tillsammans? Ta en liten godnattstund när barnen har lagt sig.
För ett antal år sedan så var det väldigt vanligt att föräldrarna läste för sina barn när de skulle lägga sig. Det är inte alls lika vanligt nu. Jag tror det är bara ungefär hälften så många föräldrar som idag läser för sina barn när de har lagt sig som för 20-30 år sedan. Jag tycker det är ganska synd. Man kan få ganska fin kontakt när barn har lagt sig. Jag minns när våra barn var i tonåren och då stod det tillträde förbjudet för föräldrar på dörren till deras rum, men man var många gånger ganska välkommen in då. Försök också tillbringa fritiden ihop. Det är ju bra att vi skjutsar och hämtar våra barn på aktiviteter och träning, men vad finns det som du kan göra tillsammans med dina egna barn? Jag har lärt mina barn att spela tennis. Det fanns ingen tennisskola på den tiden. Det var väldigt roligt ända fram tills de blev ändå bättre än jag. Det var ju i sig roligt också. Så prata gärna tillsammans i din familj. Hur länge pratar du med dina barn om man inte räknar med allt tjat och alla förmaningar? Vad av det här kan ni försöka tillämpa hemma hos er? Ja, jag har en bild med pappa och barn som har varsin skärm. Jag vet inte om ni har några skärmkonflikter hemma hos er. Mer än hälften av alla föräldrar säger att de har skärmkonflikter. Skärmen är fantastisk på så många olika sätt, men det finns också vissa risker. Man får se till att det inte blir för mycket. Några fakta om barnen och skärmen. Vi vet idag att barn rör sig betyder mindre än barn gjorde för 10-20 år sedan. Det finns fler överviktiga barn och en orsak till det är nog skärmen. De sitter för mycket framför sina skärmar. Barn läser idag också mindre. De har ett sämre ordförråd och klarar sig därför lite sämre i skolan. En orsak kan vara för mycket skärmtittande. Prata inte lika mycket med oss föräldrar alltid. Skärmen påverkar självkänslan väldigt mycket. Jag pratar med någon som jobbar på BRIS och som möter barn som ringer in som har problem av olika slag. Hon sa det många andra säger att i synnerhet tjejers självkänsla hänger väldigt mycket på om de blir bekräftade på sociala medier. Får man väldigt många likes på sociala medier, det är klart självkänslan påverkar positivt. Får man inte det så kanske självkänslan dalar ganska rejält. Barnen sitter ganska mycket framför skärmen för de vill vara uppkopplade, de vill inte missa någonting. Jag vet inte om du har hört det uttryckt FOMO, förkortning Fear of Missing Out. Man är rädd att man inte är med där det händer saker, så därför kanske man sitter vid skärmen alldeles för mycket och tar med sig mobilen in i sängen på kvällen också. Som psykolog har jag mött väldigt mycket mobbning i skolan. Den som blir mobbad kan få sin självkänsla knäckt för livet. Innan skärmarnas tid så var mobbningen slut när barnen kom hem från skolan, men nu fortsätter ibland mobbningen också efter skolan slut. Och det betyder fler som nås av den här mobbningen. Sen finns det också nätpedofiler, du känner till det, framförallt tjejer, osäkra tjejer som söker bekräftelse. Tror att de chattar med någon 14-15-åring så är det kanske en nätpedofil som vill tvinga den här tjejen att visa allt med avklädda bilder. Vad gör man när det gäller barnen och skärmen? Har du koll på vilka sidor dina barn är inne på? Vi föräldrar är ganska måna om att veta vilka barn som våra kompisar som våra barn leker tillsammans med. Lika viktigt att vi har koll på vilka sidor de är inne på nätet. Jag vet inte om du som kanske är tonårsförälder vet att hälften av alla 12-åriga killar har aktivt sökt efter på nätet. Och där får en del sin första och absolut sämsta sex- och samlevnadsundervisning på nätet. Det andra du bör tänka på, man borde ha vissa skärmfria zoner i familjen. Jag tycker att matbordet och skärmen borde vara skärmfria zoner. Inte bara för barnen utan också för mamma och pappa. Många mammor och pappa de kramar mobilen, det sista de gör istället för att krama varandra innan de somnar. Man kan också införa vissa skärmfria tider då ingen får kolla på någon skärm. Det kan man göra på lite olika sätt. En del familjer har en skärmfri kväll i veckan, ingen får kolla på en skärm. Andra vissa skärmfria tider, att den och den dagen mellan den och den tiden får ingen kolla på en skärm. Prata också med dina barn, hur har du haft det på skärmen idag? Det borde vara lika naturligt som att du pratar med dina barn om hur har du haft det i skolan idag? Vad har varit roligt? Vad har varit bra? Är något som har varit otäckt? Man ska ha vissa regler också, vissa sidor får du inte vara inne på. Du får inte chatta och ha kontakt med okända personer. Det finns mycket på nätet som är destruktivt också. Tjejer med självskadebeteende har ofta kontakt med andra tjejer som också har självskadebeteende, så peppar de och triggar de varandra att fortsätta med sitt destruktiva beteende. Det finns också nazistiska sidor.
högerextrema sidor där barn lär sig att hata. Så det är viktigt att man har vissa regler. Vilka regler har ni? Och finns det några regler ni skulle förtydliga för era barn? Pappa kom hem på den här bilden. Att ni mammor är viktiga, det vet ni. Jag försökte ta reda på hur viktiga är vi pappor. Så jag läste en del forskning där man har jämfört barn som, två grupper barn som har mammor som bryr sig lika mycket. Den ena gruppen har en pappa som bryr sig mycket, den andra gruppen har en pappa. Han finns i livet men han bryr sig inte särskilt mycket. Och då finns det vissa skillnader, inte i varje enskilt fall, men på gruppnivå. Det visar sig att pojkar som har pappor som bryr sig får ofta en bättre självkänsla. Om pappa inte bryr sig, många barn lägger skulden på sig själv. Att pappa inte bryr sig, det beror på att jag är så dum och dålig och värdelös. Och jag har ringt upp en del frånskilda fäder och sagt att du kan skilja dig från din fru, din sambo, men du kan aldrig skilja dig från dina barn. Och ett bevis på att du är en riktig man, det är att inte att du kan ha sex med en massa kvinnor, utan det är att du tar ansvar för de barn du har själva sagt till världen. När man frågar kvinnor som har lyckats väldigt bra i karriären, hur kan du ha nått så långt? Då är det väldigt många kvinnor som säger, jag hade en pappa som peppade mig. Han trodde på mig. Han sa, du duger, du kan våga satsa. Pojkar som har pappor som bryr sig blir inte lika lätt påverkade av negativa kompisförebilder. Då blir det pappan man ser upp till och är stolt över, inte de tuffaste killarna i stan, de häftigaste killarna i skolan. Om du som pappa, om du har en flicka och du är en engagerad och en närvarande pappa, så kommer det påverka din dotter sen när hon ska gifta sig eller gå in i en kärleksrelation. Det visar sig att flickor som har en engagerad och närvarande pappa, de håller inte till godo med vilken kar som helst när de ska gifta sig. De är mer kvalitetsmedvetna. Medan tjejer som många gånger inte haft en pappa som har brytt sig, tänker att kara är väl sådana, så går man in i dåliga relationer och stannar kvar i destruktiva relationer som man skulle lämna för länge sedan. Så viktig är faktiskt du som pappa. Nästa bild, hur barn lyckas i skolan, beror mer på föräldrarnas engagemang än klassens storlek och lärarnas skicklighet. Alla vill vi att våra barn ska lyckas i livet. Vill du att dina barn ska lyckas i livet, och man kan ju mena olika saker med det, så en av de viktigaste sakerna är att de har en bra skolutbildning, antingen teoretisk eller praktisk. Men föräldrarnas engagemang och föräldrarnas betydelse är viktigt, det kommer sällan fram i skoldebatten. Man har tittat på och jämfört hur mycket betyder vilken skola man går i och lärarnas skicklighet. Och det är vissa studier från Uppsala, inte så långt härifrån, på ett statligt utvärderingsinstitut som heter IFAU. Att 15% av skillnaden mellan olika barns betyg beror på vilken skola de går och vilken lärare de har. Men hela 50% av skillnaden mellan olika barns betyg beror på föräldrarna. Vad kan du som förälder göra för att hjälpa dina barn att lyckas i skolan? Det finns en hel del saker du kan göra. Prata mycket med dina barn. Lyssna på dem. För då växer deras ordförråd och då klarar de sig betydligt bättre i skolan. Samtala om vad som har hänt i skolan och framhåll hur viktig skolan är man ska komma någon vart i livet. När man ser i undersökningar, som det ofta är, att barn till välutbildade föräldrar som grupp har bättre betyg än barn till lågutbildade, även om det finns många undantag, så har man trott att det i första hand beror på föräldrarnas utbildningsnivå, att föräldrarna är bättre på att hjälpa barnen med läxorna. Det spelar in en del, med det som betyder ändå mer, det är föräldrarnas intresse och engagemang. Och att man framhåller att skolan är viktig. Något som välutbildade föräldrar av tradition har varit mer måna om tidigare. När man gör sådana här så kallade PISA-undersökningar så ser man ibland att barn till lågutbildade föräldrar nere i Sydostasien lyckas bättre än föräldrar ibland till välutbildade föräldrar i Sverige. För att föräldrarna är mer engagerade och har höga förväntningar. Vi ska inte ha för höga förväntningar på våra barn, det kan knäcka dem, men vi ska ändå ha höga förväntningar. Det är viktigt att man uppmuntrar alla framsteg. Du som har barn som har lätt för sig i skolan och som inte har några inlärningssvårigheter tycker skolan är kul, du behöver inte uppmuntra dem så mycket. De får så mycket positiv feedback ändå. Men du som har barn som har inlärningssvårigheter, de kanske har svårt att sitta still, svårt att koncentrera sig, tycker skolan är jobbig. Just du måste uppmuntra alla framsteg de gör. Ska barn få en bra självkänsla så behöver de 5 gånger så mycket beröm och uppmuntran som tjat och kritik. Så du kan ju fundera ibland på när barn har lagt sig, hur mycket har du tjatat och sagt till, hur mycket uppmuntran har du gett. Det du kan göra med att se till att läxorna blir gjorda. Ha regelbundna tider för läxläsning, mat och sömn. Att nu är det dags, men den tiden du gör dina läxor, då äter vi. Då kan du spela
vara inne på nätet och då kan du leka. Och det är dags att lägga sig, att man har en viss struktur på dagen. Har framförallt barn med stökiga barn glädje av, men även barn i allmänhet. För en del barn, inte för alla, måste man begränsa skärmtiden. Ha också nära kontakt med barnets lärare. Men där hoppas jag att du ska förstå att du som förälder betyder mer än du tror. Även om du inte har någon akademisk utbildning, så ditt intresse och ditt engagemang betyder mer än klassens storlek och lärarnas skicklighet. När jag frågar föräldrar ibland, eller ibland frågar föräldrar mig, vad är det allra viktigaste för mig som förälder att tänka på? Så säger det viktigt att du ger dina barn mycket tid och uppmärksamhet, men det är inte det viktigaste. Det är viktigt att du hjälper och stöttar dem i deras skolarbete, men det är inte det viktigaste. Det är viktigt att du sätter gränser, men det är inte heller det viktigaste. Det är viktigt att du ger dem beröm och uppmuntran, det är viktigt, men det allra viktigaste är att du visar att du älskar dina barn. Jag vet inte om ni känner som, ni som mamma känner som den här mamman på den här bilden. Visst älskar mina barn mer än allt, men ibland önskar jag slapp att se dem. Känner du så ibland, så är du nog ganska vanlig förälder. Och känner du så är det inte ett bevis på att du är en dålig förälder, ett bevis på att du är en engagerad förälder som kanske har ett livligt och krävande barn. På samma sätt som vi vuxna har olika kärleksspråk, så har barn också olika kärleksspråk. Och du kan ju fundera på, om ni har flera barn, vilket är det viktigaste kärleksspråket för det barnet och för det barnet? De olika kärleksspråken är ju, ett kärleksspråk är kärleksfulla uppmuntrande ord. En del barn tar framförallt emot när vi hör, när de får att vi älskar dem, att vi tycker mycket om dem. Andra barn kanske har ett annat kärleksspråk, de känner sig mer älskade och sedan när vi leker tillsammans med dem, när vi har roligt tillsammans med dem. Att vi släpper fram barnasinnet hos oss själva och leker med dem. En del barn upplever, känner sig mer älskade när vi hjälper dem. Man hjälper dem att laga en punktering på cykel. Man hjälper tjejen som har kärleksproblem i tonåren. En del barn uppskattar mer kroppskontakt när vi tar i dem, när vi kramar om dem. Och en del barn känner sig mer älskade när vi köper någonting till dem. Men jag vet inte hur det är så vanligt. Man gjorde en undersökning. Högskolan i Halmstad undersökte för några år sedan hur många leksaker fem många genomsnitt hade fått. De hade fått 536 leksaker. Behöver barn flera hundra leksaker? Jag tror inte det. Ju fler grejer de får, desto mindre glada blir de för varje sak. Så fundera gärna på vad det är för kärleksspråk som ditt barn uppskattar och försök att ge det. Hur det går för dina barn i livet beror inte i första hand på hur begåvade de är, hur smarta de är. Det beror väldigt mycket på deras självkänsla. Barn föds inte med bra eller dålig självkänsla. Man föds med bra eller dålig begåvning. Man föds mer eller mindre sårbara. En del barn har ett starkt psyke, en del barn är mer känsliga och sårbara. Och har du ett mer känsligt, osäkert och sårbart barn, så är det extra viktigt att du ger dem mycket uppmuntran. Ska barn få en bättre självkänsla, så finns det några saker som du och jag som förälder kan göra. Som jag kanske har sagt innan, försök att ge dina barn fem gånger så mycket kärlek och uppmuntran som tjat och kritik. Uppmuntra dina barn att bry sig om andra. Många som föreläser om självkänsla har åkt runt och sagt och skrivit böcker om att ställa framför spegeln och peppa dig själv och säga hej snyggen, vad cool och häftig du är. När man sen undersöker det här, så visar det sig att det har inte så stor effekt som man faktiskt tror. Men om du och jag som förälder uppmuntrar våra barn att bry sig med andra, försök vara en bra kompis, var schysst och ställa upp för andra, då får du så mycket positivt tillbaka och det stärker din självkänsla mer än när du bara peppar dig själv att du bryr dig om andra. Lär dina barn att leva efter sina viktigaste värderingar. Ska de kunna göra det, så måste de först komma på, vad är viktigt? Vad är viktiga värderingar? Hur tycker jag att man ska leva livet? Tycker dina barn att det är viktigt att vara bra i skolan och de satsar på det, så stärks deras självkänsla. Tycker de det är viktigt att vara bra i idrott och de satsar på det, så stärks deras självkänsla. Tycker de det är viktigt att vara en schysst kompis och de satsar på det, så stärks deras självkänsla. Tycker de det är viktigt att leva ett klimatsmart liv och de satsar på det, så stärks deras självkänsla. Ställ också rimliga krav på dina barn. Lägg kraven på en sån nivå att de i 7 eller 8 eller 9 fall att har chans att nå upp till det. En av våra pojkar var ganska smart. På den tiden hade man betyg på en 5-gradig skala. Vi sa till Marcus att om du inte har 5 i de flesta ämnen, så har du inte använt den begåvning som du har. En del av er har barn med inlärningssvårigheter, kanske någon bokstavskombination. Om de klarar sig och får godkänt i kärnämnen, så är det en prestation av dem.
Uppmuntra dina barn att anstränga sig och göra sitt bästa, för då växer deras självförtroende och då stärks också deras självkänsla. Lär dina barn att se misslyckande som inlärningstillfälle. När de har misslyckats med någonting, med ett prov i skolan, med en kamratrelation, hjälp dem att titta lite grann på vad kan jag lära mig av det här misslyckandet så jag inte gör om samma sak en gång till. Jag vet inte om ni blir arga på era barn. De flesta blir det, visar ni det också. Det gör de flesta. Ångrar ni er efteråt? Ja, så en del. Kan man vara en jättebra förälder och ändå bli jättearg på sina barn? Ja, om man visar sin ilska på rätt sätt. Här ska du få några tips på den här nästa bilden här om konsten att bli arg på rätt sätt. För det första, gå inte timme efter timme, dag efter dag och lägg locket på och tryck ner din ilska. Vad händer då? Ofta blir det en explosion och det är väl ofta då man överreagerar och tar i för mycket. Undvik personangrepp. Säg inte usch vad jobbig du är. Du bråkar jämt, du lyssnar aldrig, fy vad du är slarvig. Och undvik också när det gäller barnen orden aldrig, alltid och jämt. Ge en kort och bestämd tillsägelse. Lägg av, sluta bråka. Kom inte med en massa långa föreläsningar. Ställ inte sådana här frågor. Varför håller du på så här? Ofta får man inte några kloka, intelligenta svar. Visa att du är arg. En del föräldrar säger att de är arg, men det märks inte. Hur märker dina barn att nu är det allvar? Nu är det slut på tjatet. Någon pojke sa, pappan får så där hård och sträng röst. Får mamma det också? Nej, hon får såna här röda fläckar på halsen när hon blir arg. Så man visar det på lite olika sätt. Du får bli arg och visa det med ditt kroppsspråk, men du får inte kränka dina barn. Ni vet, man säger ibland att när barn inte lyssnar eller bråkar så ska man ge dem timeout. Och ibland kanske man ska göra det. Ibland måste man ge sig själv timeout. Om du vet att du håller på att explodera eller säga eller göra saker som du sedan ångrar bittert, då är det bättre att du själv tar timeout och går undan och lugnar ner dig lite grann. Ibland när vi säger ifrån på skarpen så blir barnen ledsna. Det bästa du kan göra då är att krama om dem, trösta dem och säga jag älskar dig, jag tycker jättemycket om dig, men jag tycker inte om det du gjorde. Att du gör skillnad på person och handling. Ska våra barn kunna säga förlåt måste vi också kunna säga förlåt. Du måste inte säga förlåt bara för att du har blivit arg, men har du gått över gränsen och sagt eller gjort saker som du ångrar efteråt så är det helt rätt att du säger förlåt. Barn behöver tid, barn behöver kärlek, barn behöver också gränser. Hur sätter man gränser egentligen? Tittar man på de barn som det går illa för, som hamnar i kriminalitet och missbruk, så är det ganska vanligt att de har fått en slapp men lynnig fostran. Man har inte fått så mycket regler och gränser och konsekvenser. Någon gång ibland har barn blivit jättearga, men i de flesta fall, i 9 fall av 10, så händer ingenting. Hur bestämd ska man vara som förälder? Jag brukar säga efter att ha träffat väldigt många föräldrar. Är du väldigt osäker på hur bestämd du ska vara? Det är bättre att du är lite för bestämd än lite för snäll och eftergiven när barnen är små. Om du inte vet vad som är lagom. För har du varit lite för bestämd, då är det ganska lätt att släppa efter lite mer. Och barnen tackar och tar emot och säger oj vad snäll mamma eller pappa blev. Det här fick jag inte innan. Men har du inte satt gränser? Barnen har alltid fått som de har velat. Och du märker om inte för när de kommer till tonåren att de kanske ber dig flyga och fara och lyssnar inte alls. Att då plötsligt börja sätta gränser när du inte har gjort innan, det är jättesvårt. När du sätter gränser börjar ofta med att förklara varför. Förklara varför de ska göra som du säger. Men det hjälper inte alltid. En del föräldrar har en övertro på att alltid gå och prata sina barn till rätta. Jag brukar fråga dem om de kan prata sina 5-åringar i säng genom långa föreläsningar om 5-åringars sömnbehov då. Säger många att det fungerar inte särskilt bra. Så börja gärna med att förklara varför, men håll inte på för länge. Nästan alla föräldrar tjatar på sina barn, trots att sällan hjälper. Jag brukar fråga, varför tjatar ni så ofta på era barn? Ja, jag vet inte vad vi ska göra, man vill inte bli arg och ja, man hinner inte göra något annat. Så försök undvika tjat. Försök också undvika hot. Jag brukar skilja på hot och ge barnen logiska konsekvenser. Hotar man med någonting som inte är en logisk konsekvens, det har ingen logisk koppling till barnets beteende. Ett barn som tramsar vid matbordet, man säger sluta och tramsa så gör de inte det. Ett hot kan vara att säga sluta nu och tramsa så blir det skärmförbud. Det är ett hot, det är ingen logisk konsekvens. Men däremot är det en logisk konsekvens att säga nu får du välja antingen uppföra dig ordentligt på bordet eller så får du gå ifrån bordet. Det är en logisk konsekvens.
Ett förskolebarn som inte vill gå och lägga sig, ett hot i den situationen kan vara, om inte du går och lägger dig nu så får du inget lördagsgodis. Det är ingen logisk konsekvens, det är ett straff. En logisk konsekvens är däremot att säga, nu får du välja, antingen går du och lägger dig eller så får jag bära dig till sängen. Det är klart det funkar med en 5-åring men inte med en 15-åring. Har du gett en konsekvens så ska du också hålla det du har lovat. Redan barn när de är 2, 3, 4 år så lär sig de ganska snabbt om vi kör med en massa tomma hot. Till sist här, barn kan inte alltid få sin vilja fram men de borde alltid få sin känsla fram. Och med det menar jag, barn får ju bli arga på oss och säga att vi är dumma. Men de ska inte få kalla oss för vad för någonting som helst. Mina barn har ibland sagt dumma pappa. Det är inte så roligt att höra när man är psykolog och trodde att man var en bra pappa. Men jag har inte accepterat det. Nu har det inte hänt. Men det skulle de säga gubbjävel, jävla idiot, ursäkta uttrycket. Då skulle jag bli arg och sagt att Marcus eller Mattias, du får bli arg men du svär inte mot mig. Det är rätt intressant när Gud ska sammanfatta de 10 viktigaste levnadsreglerna så en av de levnadsreglerna är faktiskt hedra din far och din mor. Nu verkar det som en del barn har läst fel och tror att det står härda din far och din mor, det står faktiskt hedra. Får man inte då visa dig respekt är risken stor att de inte visar sina kompisar och personalen i skolan och förskolan respekt heller. Till allra sist, du måste inte vara en jättebra förälder, en perfekt förälder som lever upp till allt det här. När jag var nybliven psykolog så kollade jag hur grannar och släktingar och vänner uppfostrade sina barn. Jag tänkte, du milde till du ska där sluta. Jag tyckte du gjorde det ena felet efter det andra. Som tur var sa jag ingenting, du är väldigt tacksam för idag. För nu har jag upptäckt att deras barn blir minst lika bra som våra egna 3 pojkar. Som du har fått en högst vetenskaplig uppfostran efter alla konstens regler med psykolog till far och förskollärare till mor. Nu efter 40 år som psykolog så har jag upptäckt en helt annan sak. Jag har upptäckt att halvbra föräldrar får ofta jättefina unga. Och kom du inte ihåg någonting från den här dryga halvtimman som du har lyssnat på mig så hoppas jag att du ska komma ihåg mina sista ord som just är de här att halvbra föräldrar får oftast jättefina unga. Och det är väl det vi är i de allra flesta av oss. Tack för att du har lyssnat. Nu får du fortsätta att träna hemma. Tack ska ni ha. Thank you.